Vi är i en stuga som faktiskt är byggd på 1600-talet. Nu är det kaffeservering på vintern. En av mina smultronställen. Söder om Söder utanför Stockholm. Brotorpstugan heter den. Det är inte slitsamt att vara skådespelare, ska ha familj och hinna med hela tiden. Är det värt det? Eller är det kanske bara är roligt? Kanske bara upplever som bara är roligt? Det är ett väldigt slitigt arbete. Det är, det är väldigt hög arbetslöshet. Men jag tycker, alltså, jag tycker att det är fortfarande väldigt roligt. Hinner du med barnen och familj och så? Hinner du med? Jag får fråga dem. Ja, vad tycker du själv? De är väldigt viktiga för mig. Jag förstår inte hur man skulle kunna orka leva i det här yrket, för det är så... Man använder sig själv som material hela tiden. Och det är ju... Dramatiken är ju väldigt, ofta väldigt upprörande. Så man ska liksom djupdyka in i de tyngsta och mörkaste sidorna av sig själv. Så att jag liksom lappar ihop mig själv hemma. Jag förstår inte hur man överlever annars. Alltså. Men det är helt klart att det går så snabbt idag. Och det är så flott på så många sätt. Jag menar, folk är så flott klädda och det ska vara så snabb. Datorerna är så snabba. Och det är klart att det är ett problem att man tappar självförtroende i förhållande till det. Att man känner sig att den mänskliga hjärnan och den mänskliga kroppen inte är lika snabb. Som den där när man... Ja, att man liksom inte hänger med och nu kom det ett problem till när jag gick ut på nätet liksom. Och nu ska jag mejla det här och det funkar inte. Och... Ja, men det är hela tiden nya grejer. Och nu ska jag ta ställning till min pensionsförsäkring och nu ska jag ta ställning till fondsparande och nu ska jag... Ja, men det går väldigt fort. Men vi är väldigt många som faktiskt inte fattar ett tjosan om alltihop. Och det är helt okej, liksom. Men, det är helt okej. Är det det att vi lämnar folkhemmet bakom oss nu? Det är en annat Sverige. Nej, det gillar inte jag. Du gillar inte att vi lämnar Nej, det? Nej, jag gör inte. Ja. Jag tycker om att man har ett ansvar för även de svagaste i vårt samhälle. Jag tycker det är ett ställningstagande som vi alla mår bra av. Är du fortfarande en vänstermänniska? Jag har aldrig varit engagerad i ett parti under hela mitt liv. Jag har varit, när jag var ung så var jag väldigt engagerad i att stoppa rivningen av Stockholm. Men det var liksom väldigt mycket en sakfråga. Sen är jag väldigt förtjust i all form av amatörkultur. Jag tycker att det är väldigt viktigt att teater till exempel då, eftersom det är mitt ämne, att det inte bara är förbehållet oss som arbetar professionellt med det. Jag tycker att alla barn och ungar som vill, eller lika som musiken eller konsten, ska ha möjlighet att få göra det. Alla människor behöver många röster liksom. Trollen spricker när de kommer ut i solskenet. Det är inte hälften så läskigt om man kan samtala om troll och spöken och demoner som det är om de får leva i tystnad. Det är väl känslan, och så är det ju också i politiken, eller att om vi vågar samtala om det värsta så att säga, så kanske vi kan förhindra det. Men om man sätter locket på för yttrandefriheten eller samtalet mellan vänner eller makar eller barn och föräldrar, då är det väldigt lätt hänt att de där demonerna och trollen får leva sitt eget liv och plötsligt biter den i ryggen. Och jag är uppfostrad väldigt. Pappa sa alltid när jag var ung att samtalet, det är så sällsynt att det är ett riktigt bra samtal, sa han alltid, min pappa. Jag undrade alltid vad han menade. Jag tyckte liksom att... Men idag jag förstår honom på ett annat sätt. Just den här känslan av att man kan samtala med varandra och liksom förstå saker som man faktiskt inte förstod innan man började. Man kan säga saker som jag inte hade en aning om att jag visste om. Det föds någonting nytt i samtalet mellan människor. Och jag tror det är dessutom modernt idag. Alltså, det finns ingenting som har glatt mig mer
än när Nelson Mandela skapar de här sanningsdomstolarna i Sydafrika. Alltså det är ju revolution. Alltså inte hämnden, inte våldet. Men det finns ju all anledning för de svarta i Sydafrika att bara slå ihjäl de människorna som faktiskt har slagit ihjäl deras barn, deras föräldrar, allt, förstört deras liv. Men bara känslan av att Mandela säger, nej, men ni ska sitta framför oss och berätta. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Och det är ju samma sak med den här anonyma alkoholister och sådär. Känslan av att man ska sitta och säga, ja, jag har förmodligen förstört hela mitt liv. Och det är liksom inte slut där. Utan att det är början till en lösning för Sydafrika. Det är början till en lösning för en människa som... alla människor har gjort bort sig liksom. Men det finns en möjlighet till en annan lösning än våldet. Om man nu ska dra stora växlar på samtalet. Just Ture Rangström har jag lyssnat på. Ja, det är nästan 1,5 år tror jag. Om och om igen. Jag börjar kunna stämmorna till den. Meningen med livet, vad är den? Meningen med livet är den frågan måste svaras i varje ögonblick. Det finns inte en lösning på livets mening. Att njuta av nuet, att... Ja, njuta. Det finns väl några möjliga. Vissa situationer kräver ju konflikt. För att kunna verkligen vara närvarande så måste man bråka. Vissa situationer kräver att man... Så man slutar att liksom... Ja, grubbla. Gunnar Ekelöf har skrivit en dikt om stenen så här. Då får man ett visst perspektiv på döden. Då säger han så här... Allting som lever... Allting som finns lever. Också stenen har ett hjärta. Det är bara det att den slår så vansinnigt långsamt. Då får man ett visst perspektiv på döden. Tänk att det där skulle ha ett hjärta som slår. Det är långsamt. Och vårt lilla... Det känns sant på något sätt kanske, men fast det är 100 år mellan slagen. Ja, men då får du ett perspektiv på ditt eget liv tycker jag. Men har du en tro någonstans på något annat, eller ser du bara vi lever och sen försvinner vi, eller? Ja, vad ska jag svara? Jag tycker det är en väldigt... Det är ett alldeles eget samtal tycker jag. Nu är det Gud som ringer. Gud ringer. Det var en pinsam historia. Vad är det? Vill du ha den här? Ja, Thomas. Ja, hej. Jaha, ja. Jag är nyfiken. Jag tycker om äventyr. Det gör jag. Det är väldigt skört, tycker jag. Alltså att känna en lust att kasta sig in i en ny arbetssituation. Den är inte självklar, alltså den kan väldigt lätt gå sönder. Det är väl det som man kallar idag med utbrändhet. Ofta är det ju så att de människorna som har blivit riktigt utbrända idag, de har just börjat med den känslan av att gud vad det här är roligt och jag ska och så. Men jag har varit med om att tappa helt styrkraften, helt liksom lusten överhuvudtaget. Så jag vet ju att den är väldigt skör, så att jag försöker... Det är ingenting som man ska vara väldigt försiktig om just den här lusten. Så det är gudabenådat när det känns kreativt och kraftfullt. Jag hörde en föreläsning av en man. Han definierade ordet Jehova, alltså Gud. Så var det jag och världen. Och man då... Och jag, det vet jag ju. Jag menar, här är jag. Och så har vi världen. Liksom. Och sen det här lilla och-et. När det finns, då är Gud närvarande.
Det tycker jag. Och då kan man ju föra tillbaka till ett samtal eller en upplevelse av en sten. Alltså när det lilla ocket finns. Och när ocket inte finns, när det bara är ens eget inre och man känner sig oerhört dyster och självupptagen. Då finns inte ocket. Och då finns inte Gud, som då finns jävlarna. Jag tyckte det var så vackert det här att tänkt på länge. Det går till när man tar bilder. Jag ser ju på mig själv som lite slö, i varje fall bekväm. Men när jag tittar tillbaks, då tycker jag att jag har gjort en jädra massa. Det upptäcker jag då först. Men det betyder att massan har varit relativt lättgjord under år. Jag har ingen minne av några enorma våndor. Och det är ju bra. Är det här på gång eller ska vi? Ja, vi rullar. Är det? Dumma. Håller vi på? Okej. Okay. Vi mjukstartar lite där. Ja, det är bra. Men det här som du beskriver att det pågår och det måste ju vara massa idéer och fantasi. Har det alltid varit? Har du, så länge du minns eller har du kommit? Nej, det låter som det fanns ett påskägg med godsaker i. Alltid finns det. Det är inte riktigt sant. Påsksäsongen går över ibland och det är ganska tomt där uppe. Och när man då ska till, man har utlovat, man gömmer sig bakom detta. Men när jag har utlovat att jag ska göra si och så, så är det ofta ungefär 1,5 år innan. Och det blir så här. Ja. Ett och till, upp, så är det där ögonblicket där. Jag måste till och då är det, jag ska inte säga enorma plågor, men det är jobbigt. Det är ansträngningar. Och det gäller att se till då att det inte blir krystat, att man inte anstränger sig på fel sätt så att det blir något till varje prisigt som kommer ut. Utan det ska helst ha lite klass och jag ska godkänna det själv. Och jag är ganska självkritisk. Så att det tar tid och det är jobbigt, men är man väl över den tröskeln så går det inte lika lätt, men det är mycket lättare att fortsätta. Alltså är det samma ansträngning att göra en enda kort grej som att skriva en revy i stort sett. Du ska dit upp, sen dalar det bra ner. Sen är det som du, det ska inte bli krystat. Det gäller då att låta det komma av sig själv. Är det så lite grann? Eller? Nej, eller det ska verka som det kommer av sig själv. Det är också en hantering. Varje gång du tar av dig skorna så medge att det känns skönt. Det betyder att apan i dig har än en framgång rönt. Oh, fantastiskt dröm om min förvåning när jag plötsligt förstod. Dröm om min... Jag var enda barnet, jag tror det har viss betydelse. Jag har halvsyskon. Har och hade. Men enda barnet, jag var rätt mycket ensam. Jag var då som kanariefågeln i bur som ensam sjunger som en galning. Men sätter du dit en partner är det dödstyst. Mm. Så det är egentligen en haltande jämförelse. Men jag var ensam och ägnade mig mycket åt min fantasi och hittade på och ritade gubbar och skrev små verser väldigt, väldigt tidigt. Så att det fantasisprunget, källan, den har funnits där väldigt länge. Men du ser ändå att uppväxten var en grogrund där, att du fick tid. Ja, tack att det blev som det blev. Och ja. Det var också harmoniskt. Mina föräldrar var underbara människor. Så det var inte så att jag hade någon sån tråkig bakgrund att fly ifrån, utan det var bra. Men det slutade ju fort i och med att de dog rätt tidigt i mitt liv. Hur gammal var du då? 15. Dog båda två? Ja, bilolycka. Jag tror jag skrev av mig saknaden. Om man ska se det på det sättet. Jag hade inget sorgarbete. Jag vände på det och gjorde gladarbete istället. Du hade inget sorgarbete då när du var 15 år, menar du? Ingen minne av. Skygglappar upp, gå vidare. Mm. Det är väl också att det är så svårt som när man är 15 år. Man är så pass ung fortfarande så man inte riktigt... Ja, men jag minns att jag tänkte att det kan inte bli värre. Mm.
Så det kan bara gå uppåt. Tydligen finns det något born optimism i mig. Optimist i mig som säger att kör på bara. Och det kan man nog säga har karaktäriserat hela min karriär om du så vill. Kör hårt. Blä, blä. Att du barn icke ta emot alla hoppa utom att du bara en idiot. Men jag har verkligen fått möjlighet att åka. I och med att jag började jobba, knäppa upp, gick bra vartannat år var jag ledig för att skriva. Mm. Då kunde jag åka jorden runt flera varv och det gjorde jag. Det gjorde du på ren semester då? Alltså, åkte. Semester är det inte för det var också ett sätt att få idéer. Och ladda upp för nästa grej. Men det var ju lyxigt kan man säga att jobba vartannat år. Carl Gerhard sa en gång, han avundades mig. För närvarande, denne unge Povel har bestämt sig för att arbeta bara vartannat år, sa Carl. Så för närvarande är han min idol. Han menar att han var i arbetsmyra år ut och år in och jag kunde ta mig ledigt och var alltså naturligtvis lyxigt. Men det gjorde att jag kom tillbaks med friska idéer och tyckte det var kul att jobba igen. Åkte du själv eller var det med fru? Nej, jag åkte inte ensam. Jag åkte oftast med Hasse Alfredsson, med Martin Ljung och Yngve Gamlin och alla möjliga. Beppe Wolgers, vi åkte och det gick bra. Trevliga människor och kul. Och ska du skapa kul så måste du ha lite kul själv. Det tror jag är nödvändigt. Stig in! Goddag. Goddag. Ljung. Rammel. Jaha. Vad kan jag stå till tjänst med? Det tror jag inte. Kan vi möjligen säga att du, åtminstone för den här stunden, är trevlig att snacka och sådär. Ja, gärna det. Ja, tack ska du ha. Tack. Trevlig lägenhet du har. Vad betalar du för den här? Det har haft bra omständigheter, underbara människor omkring mig, både i jobbet och privat. Jag är lyckligt gift sedan många år, sedan 50 år faktiskt. Jag firade guldbröllop rätt nyligen, Susanna och jag. Att vara lycklig med en partner i 50 år, hur gör man då? Det är väl många som vill veta. Ja, hur gör man? Det bara blev så. Det har blivit så. Det är klart att vi har haft ups and downs. Det vore ju fullkomligt onaturligt om vi inte haft. Men det har alltid funnits en förståelse, en lösning. Alla, det är inte en flytande välling av lycka utan det är kriser ibland och de har varit väldigt få. Och för det mesta har det varit kul. Det beror naturligtvis på att Susanna har ställt upp på mig. Mm. Det ska jag inte alls hålla undan. Mm. Och det kanske inte alltid var jag frågar henne. Kanske det var så. Mm. Varken välling eller något annat. Men det har fungerat. Ställt upp, hur menar du då ställt upp? Jo, det är ju krävande med sånt här jobb. Jag har varit borta mycket. Jag tror jag missade mycket av barnens uppväxt. Mikael och Lotta då, eftersom jag var på turné och hon, Susanna, blev en slags sjömanshustru. Det är någonting jag inte kan reparera. Nu är kontakten jättebra, men när de var små tror jag hade svårt att få kontakt med dem. Det går inte att göra någonting åt, det bara är så. Då är jag sån som det accepterar jag det. Det kan inte göra någonting åt. Men skulle du ha gjort annorlunda om du hade... Det är möjligt att om jag har haft ett annat jobb och varit hemma över helger och på kvällar och... Så hade det varit annorlunda, säkert. Då hade jag antagligen inte fått utlopp för all min lust att ställa till och hitta på. Som jag får i det här jobbet. Antagligen hade det då varit ett privat jag som var fruktansvärt konstigt och roligt. Kanske för ungarna roligt. Och så gick jag till ett tråkigt jobb på dagarna. Ja, jag vet inte, detta är bara funderingar. Men då hade det varit så hade de fått mer utav mig än de har fått nu. Uh-huh. Eftersom jag var borta. Det är hemskt. Så dröm om min förvåning, det är den dröm som är bäst. Tänk på det när du tar skorna av hennest. Ta av dig skorna. Åh, oh, ja. Ta av dig skorna. Åh, oh, ja. Ta av dig skorna. Oh. De sista 50 åren från 1950, om man då tänker på utveckling. Är utveckling lika med att vi får det bättre, tycker du? Nej, det behöver nog inte vara. Det beror på vilken nivå du talar om. Utvecklingen behöver inte betyda att saker och ting blir bättre. Att saker och ting blir enklare och mer tillgängliga och praktiska kanske. Men bättre ur den kvaliteten
att utveckling skapar bättre texter, jag är inte säker på det, till exempel. Men jag är fascinerad av också ursprunget och alltet och det lilla, mikro och makro, kort sagt. Det är fascinerande, och de upptäckterna tycker jag ändå är intressanta att vi gör. Fast jag tror att de kan leda för långt. Det här med genmanipulering låter lite kusligt, tycker jag. Men det beror väl på att vi är födda med en nyfikenhet. Och att inte stilla den emot naturen. Att stilla den ända så extremt som in i cellerna, det är nästan mot naturen också. Det är en farlig korsning, kanske. Mm. Det är som att säga, människan vill vidare, alltså det tar inte stopp. Men nyfikenhet är nog, det är ett plus, det är en drivfjäder. Men den kan gå, ja, jag tror att det kan gå för långt. Det kan bli farligt också. Att nyfikenheten kan på något sätt ta en hisklig ände. Curiosity kill the cat. Ja. Ja. Nej, men jag tycker väldigt mycket om att filma. Jag tycker det är roligt. Jag tycker mycket bättre om att filma än att spela teater. Sen blir det väl det här att, är det gjort? Då är det gjort. Mm. Och så finns det kvar. Och så finns det kvar, vilket på teatern så måste man stå, du vet, nästan varenda kväll. Och så ska man repetera väldigt länge. Och sådär. Här går det säkert svint. Är det lite härligt det? Ja, det är en lite sensuell känsla att filma, men det är så roligt därför att det blir en viss spänning alltså på ett sätt också. Nej, du har en strilla, va? Jag visst glömt mina söner. Visst är det? Ja, det stora i första genombrottet, om man säger, med Trots, som Gustav Molander gjorde. Och sen så fick jag göra då Sommar med Monica. Den filmen fick ju ett väldigt genomslag och finns ju fortfarande. Sommar med Monica? Ja, det är inte klokt. De kallar mig för Sveriges Marilyn Monroe. Och det, är Marilyn. Det var väl kurven när de tänkte på det, jag vet. Tack. Det är vår idag, har du märkt det? Ja, det är visst det. Det är inte alltid man sådär kanske sätter sig och pratar om sex hur som helst. Men med dig känner man det kan man göra på det sättet. Det blev en bild av dig som har funnits med. Men du vet att de kallar det ju för pornografi på en del sätt. Och det är ju jävligt löjligt. Mm. Och man ser filmen nu. Det är en bra film. Den håller faktiskt fortfarande, tycker jag. Mm. Jag tycker sex är bra. Nej, men jag tycker ju att det är ganska naturligt. Men det som har tillkommit nu, det tycker jag inte är... Det roar mig inte alls. Mm. Det är inte det att jag är pry. Jag tycker bara att det är äckligt, alltså. Mm. Det är man det du ser nu ibland, ja. Ja, det blir liksom lite. Sen förstår jag inte detta märkliga kyssande som någon. Det är som någon står och käkar på någonting och så slabbar det. Och jag undrar så vad ljudteknikerna egentligen tänker när man... Det slabbar nog så... Det gjorde ni på den tiden? Det var lite... Nej, men det var lite mera... Du får kyssa mig nu, Harry. Vi måste nog tycka väldigt mycket om varandra, tror du inte det? När det liksom pirrade alltså, när man var... du vet, det var så otroligt att liksom bara... Du vet, plötsligt, när man gick på bio och man gick på matiné och man satt, när man började sitta lite längre bak och då sitta, du vet, så satt man lite och så snuddade det lite så här. Eller man höll handen första gången. Jag tror ingen kan förstå det av de ungdomar som finns nu. Och det där underbara som var, det var verkligen fantastiskt. Man var oskuld mycket, mycket, mycket längre. Det var petting och lite sånt där, men om sådana saker hade hänt som händer nu. Mm. Men att
Jag tror inte ens att pojkarna drömde om det på den tiden. Man tog på det sättet. Och i de åldrarna. Jag tror inte det. Morsan, ni kan väl langa hit strillorna? Ja, men dum då. Men du själv som barn, jag kan tänka mig att du var en pojkflicka. Men ja, det var det. Du var det, ja. Det var jag. Jag slog ner den sista när jag var 14 år. Du slogs? Ja, klart jag gjorde. Ja. Varför det? Ja, men vi var ju olika gäng. Ja. Då slogs man. Var det? Det var så? Det var ett gäng alltså, när du växte upp och man slogs och så? Mm, men vi var där och sen så kom de uppe från Röda bergen och där. Ja. Och kom ner på våra revir. Är det dina föräldrar som har gjort det, tror du? Eller? Nej. Det är du själv som är. Det är nog, ja, en egen vilja. Alltid haft en egen vilja. Fast min mamma försökte säga att din vilja sitter i ett björkhus i skogen. Jag gjorde den inte, den satt här. Fick du björkris någon gång, var det så? Ja, fick man på den tiden. Det sved det, det blåser. Får man inte nu. Blåsor på stjärten. Blir man inte arg? Jo, arg. Jag undrar inte, det har jag fått så bra stark stämma för att jag skrek så när jag fick björkris på stjärten. Det är klart, om du var ute och slogs med killarna, då kanske du fick det ganska ofta. Nej, det var inte för det. Nej, det ska vi inte gå in på heller. Det var en annan syn på aga, det heter. Är det skönt att det är borta, tycker du? Det tycker jag är mycket bra. Hej! Nu kan vi göra det här. Sticka vart vi vill. Ja, kommer du ihåg vad vi sa första gången på fiken när vi snackade med varandra? Bara resa, sa du. Nu kan vi det. Strunta alla som bara vill jävlas på oss. Det är ju också en förmån man har haft här. Hur blev det så? Ja, jag vet. När vi träffades då vi gjorde sommar med Monica vid svenska skärgården. Ja, vi blev tillsammans med Ingvar Bergman där också. Ja, det var det vi blev då. Det blev tillsammans, låter jag sådär. Det lät hänt när man gör film. Sådär. Ja, det är det ju. Det är märkligt. Men förförande, eller blev du själv förtjust? Jag tänker inte tala om vem som förförde vem. Det är många som vill veta. Det är de som frågar om jag vill skriva en bok. Jag spar det till det. Du kan väl berätta något kanske? Men det var, du vet, han var ju oerhört charmerande. Men jag är ju inte den enda, hur kan vi se alla. Och det är nog många utomlands som också gärna hade velat träffa honom. Efter sommaren med Monica, då kunde du din karriär, eller det du, din fortsatta film har tagit vägen lite vart som helst. Men det känns som du höll i den på något sätt och inte blev en sexsymbol. Fast du ändå hade, alltså du... Det får jag tacka Ingmar för, så. Kan inte glömma det att han höll det i... Då var jag ju med honom. Så då gick det inte, och då fick jag alla de fina rollerna som han skrev. Och så tog han mig ner till Malmö. Och där spelade jag teater. Nej, men då kan jag säga att då har jag ju varit lyckligt lottad. Jag har varit fruktansvärt trött ibland och arbetat alltså 20 timmar kanske. Eller arbetat både alltså på film och teater. Ja, men nu springer ju folk häcken av sig och blir utbrända. Det är ett ord som jag funderar mycket över. Utbränd. Och sen så är det krisgrupper. Och sen är det... hur funderar du kring det, menar du? Ja, det jag undrar, hur klarade sig människor förr? Många fick arbeta mycket, mycket mer än vad de gör nu. Men det är också att det är en annan slags hets, va? Om du får själv välja musik. Vet du vad jag älskar? Och det är pianomusik. Jag vill ta lite Chopin. Ja, den där, ja. Det är originalet till en affisch. En film som heter Siska. Och han som har gjort den heter Christer Bjarne Larsen. Var jag så snygg då? Jag var ju alldeles sån här sockersjuksak, men... jag var ju snygg. Och det finns ingenting av silikon eller du vet sprutat. Vi har vackra munnar allihopa, vackra barmar allihopa. Sånt där. Nu sprutar de och har sig, stackars flickor. Det är väl väldigt få som vågar vara sig själva nu. Ja, en känsla. Med
med åren då sex? Är det lika kul? Är det lika bra? Jag undrar, är det här någon sexprogram? Nej, men det var sista frågan. Jag bara tänkte liksom sådär. Hur är du, jag lovar om det. Det är nog faktiskt då att, och det har ju stått i artiklar också, att det är sex eller erotik och känslor, skulle jag säga, kallar det för det. Mm. Det finns kvar väldigt långt upp i åren. Mm. Så att underhåller man det så behöver man inte mista det. Men har ditt liv, man tänker, har det bara varit film eller var, och teater och skådespel? Vad har det varit med? Nej, sen har jag levt också. Sen har det varit sex. Nej, men jag tänker lite andra intressen. Nu försökte jag prata om annat. Kommer alltid till sex. Vi ska nog skiljas, Monica. Vi kan inte fortsätta så här. Du tycker det alltihop är mitt fel, men det är det inte. Jag har träffat och levt med många trevliga män, även om de var mindre trevliga. Man går ju på en dit då, det kan man ju tro. Men sagt, va? Man gör sina misstag som igelkotten sa, klev av rotborsten, men... Sen går man vidare ändå. Ja visst, till nästa rotborste man får på sådär. Nej. Mm. Jörn Donner och Ingmar Bergman, det är inte de här liksom... Det är inte fiskam, inte kattskit, det är inte... Nej. Nej, det är som jag sa, haftna godbitar där. Har ni kontakt? Ja då, ja. Jag är med Ingmar också faktiskt. Det var jag med ganska många. En del som jag inte har det. Men var väl de som dummades i värsta tror jag. Och det var inte de två då, som dummades? Nej, det kan man inte säga. Nej, men du vet, man ska inte slösa bort sitt liv på sånt som inte... Som inte men det bra. Som är bra, det kan man hålla kvar i, tycker jag. Fröken Andersson.